Vi tar dem till en promenad runt omkring. Ungefär en timme och lite till. Sen fikar vi med dem. Och i det här fallet är det mycket språkträning också. Och till och med de här frågelapparna är språkträning för dem. Var 100. M eller C eller D. Värme så går jag. En underbar dag. Vad betyder det att få komma ut så här? Jättemycket. Åh, för mig betyder det jättemycket att hjälpa, att ge sig, att utan att tänka på vad ska jag få tillbaka.